kanal 1, 6 oktober. Kärnvapenkapprustningen mellan supermakterna leder också till att stora pengar måste satsas för att inte vapnen ska fyras av misstag. Om detta handlar Vetenskapens värld med Bo G. Erikson som programledare ikväll klockan 20. Längre fram ikväll 21.50 tredje och sista delen av Rivalerna, miniserien om livet och tiden runt den amerikanska börskraschen 1929. Och sist ikväll mellan 23.20 och 20 minuter efter midnatt Jan Guillous uppmärksammade pjäs Förhöret. Här ser vi Stellan Skarsgård i huvudrollen som kommendörkaptenen och den hemliga agenten Carl Hamilton. Hur såg då barnkläderna ut 1939? Ja, här är några praktiska barnkläder från Nordiska kompaniet i Stockholm. För att få fram billiga och praktiska barnkläder har Dagens Nyheter tagit initiativet till en barnklädersutställning i NK i Stockholm. Och för att få fram det bästa av den svenska barnkonfektionen av idag har man med fabrikanternas goda minne tillkallat en jury av mödrar och lärarinnor, bland vilka vi finner prinsessan Elsa Bernadotte, fru Kajsa Nerman och fru Seli Brunius, som här är i färd med att prova och sortera för den kommande utställningen. Men det gäller inte bara praktiska plagg utan även vackra högtidsdräkter som kan användas hela året om. Det finns så mycket att välja på att SF-journalen här bara kan visa ett litet urval. Framtidsvisioner, ja det hade man faktiskt också 1939. Till exempel om hur dammodet skulle se ut år 2000. Hur roade man sig då 1939? Jo, man kunde ta en promenad, gå på bio, kanske ta en bit mat som här på Berns salonger. Eller besöka Kina-varietén, en nummervarieté med trollkarlar och akrobater, sång och musik. Och så Kina-balletten förstås. Kina-varietén i Stockholm som hade en sån framgång förra året kommer även i år trots allt att glädja stockholmarna. På premiären var det utsålt långt i förväg och trängseln var stor utanför Kina. Även publiken var mycket representativ, även den internationell, och flera kända ansikten skymtade i mängden. En glädjande nyhet för året är att stockholmarnas populära kapellmästare Eckert Lundin leder Kina-orkestern som sätter humör även på den mest vårtrötte pessimist. Marsprogrammet upptar 12 nummer som alla är av hög klass. Denna blonda skönhet som på så förbryllande sätt trollar om armar och ben är en av världens skickligaste kontrolldanser. Hon heter Ruth Hazen och har redan kommit många stockholmare att ana att våren inte är långt borta. En fenomenal trapetsartist, en stark man som bollar med granater, den världsberömde komikern Joe Jackson, dans- och musikartister med mera. Här har vi en verkligt originell artist. Det är Georges-André Martin, en fransman som utför dansparodier. Mannen med de dansande fingrarna kallas han, och med sina oerhört smidiga fingrar utför han de mest invecklade danser, vare sig det gäller skotska folkdanser, rumba, tango eller tåspetsdans. SF-revyn ger er bara ett par glimtar från det roliga och underhållande programmet för att inte ha berövat er nöjet då ni ska se det. Här är ett trick som ser enkelt ut, men man får nog ändå lov att vara född cowboy för att kunna lära sig det.
Anna Norri, en av vår tids största operettartister, levde mellan 1860 och 1957. Ett långt liv. 1939 var hon verksam här vid Kungliga Dramatiska Teatern i Stockholm som teaterpedagog. För det här porträttet svarar Knut Martin. Det är några av Anna Norris berömda scenfigurer som passerar revy. Det var inte igår som den här sköna Helena tjusade och berusade publiken. Det är hela 60 år sedan Anna Norri debuterade. Och fastän hon nu är 80 år gammal så är hon i alla fall i full aktion. Men bakom scenen. På Dramatens elevskola får just nu eleverna en lektion i plastik och där tar vi den här närbilden. Nej, lilla fröken, det är inte rätt. Kom ihåg att det är en drottning. Så här ska det vara. Nej, fröken, det är alldeles fel, fröken. Vänta så ska jag visa er. Ni gör en sån här gest. Sån. Det tillhör balletten. Gesten ska gå direkt ut. Så. Det är rätt. Så. Och så. Och armarna ska vara lätta som fågelvingar. Så här. Fröken Henning. Ja, fru Norri. Kom hit så ska jag försöka med er. Nu vill vi se. Axlarna ska vara utan spänning. Nacken rak. Utan spänning. Och så Förlåt att jag kommer att bryta lektionen, men det är svensk filmindustri som vill ha en närbild av fru Norri. Ja, så gärna. Har fru Norri hållit på länge med lektioner i plastik? Sen jag slutade vid teatern. Plastik har alltid varit mitt stora intresse. När var det fru Norri slutade? 1910. Och när började fru Norri vid teatern? 1882. Ja, så vad var debuten i? I en talpjäs. Gnistan. Ja, men vad var det för stora operettsuccéer som alla älskade på den tiden? Som fru Norri spelade huvudrollen i? Sköna Helena, Storhertiginnan, Boccaccio. Ja, jag kan ju berätta mycket från min teatertid. Men tiden är ju så knapp så det hinner jag inte nu. Jag vill istället sända en tacksamhetens tanke till Signe Hebbe, min lärarinna. Hon var en stor sångerska och en utmärkt pedagog. När eleverna läser plastik, då har de alltid Signe Hebbes lärdomar i minnet. Kroppen ska vara som ett vibrerande strängaspel från huvudet till fotabjället. Besjälat, förandligat, mottaglig för varje impuls. Varje synlig handling ska vara ett uttryck antingen för tanke, känsla eller vilja. Det är inga lätta saker eleverna har att arbeta med. Men har de bara den rätta inlevelsen, då kommer allt av sig själv så småningom. Nu tycker vi det skulle vara så roligt att få något av fru Norri själv också. Av mig? Ja, någon glimt ur någon operett eller så. Nej. Ja, snälla fru Norri. Nej, kära ni, nej, snälla Norri. Säg det nu, säg, är det skick och fason att lägga an sig så där på en kunglig person? Säg vi nu, säg, är det skick och fason att lägga an sig så där på en kunglig person? Kärnvapenkapprustningen mellan supermakterna har tvingat på världen allt mer avancerade domedagsvapen. Kvällens upplaga av Vetenskapens värld handlar om hur stora pengar också måste satsas för att inte missilerna ska fyras av misstag. Programledare är Bo G. Erikson. Den här kärnvapenraketen kan förinta en av jordens storstäder. Ständigt forslas domedagsbomberna runt på jordklotet.
De får aldrig användas, för då hotas hela vår civilisation. Och därför har supermakterna byggt upp ett jättelikt kontrollsystem. Ja, god afton och välkomna till Vetenskapens värld igen. Det finns minst 50 000 kärnvapen utspridda över jordklotet, det räknar man med idag. 10 000 av dem, alltså en femtedel, finns mycket nära inpå oss i det centrala Europa. Och i tysthet så passerar förstås kärnvapen förbi oss på än närmare håll, till exempel genom Öresund, bara några kilometer från Köpenhamn och Malmö. Och uppe i norr på Kolahalvön så pekar mängder med sovjetiska atomraketer mot skyn. Där finns jordens kanske största militärbas. Och det finns alltså totalt 50 000 kärnvapen som kan användas av misstag. Och som därmed alltså kan starta ett sista världskrig. Och därför så har forskare och tekniker jorden runt skapat en helt ny teknologi. Ett kontrollsystem som ska rädda mänskligheten från utplåning. Och det är om det här globala systemet vi ska berätta om i kvällens program. Det här är ett av det amerikanska flygvapnets bombplan. Det har 12 atombomber ombord. Skulle besättningen kunna fälla sina kärnbomber över Sovjet utan order? Den här Polaris-ubåten medför 16 kärnvapenrobotar, var och en 45 gånger kraftigare än Hiroshima-bomben. Skulle kaptenen och hans mannar kunna avfyra robotarna själva? En armébataljon från NATO manövrerar den här slagfältsmissilen som kan medföra kärnvapen några kilometer från gränsen till Östtyskland. Om strider bröt ut skulle de då kunna sätta in kärnvapen. Den här kryssaren har kärnvapen i form av robotar och sjunkbomber ombord. Skulle man kunna använda dem om fartyget besköts? One away. Runt om i världen finns det tillräckligt många stridsspetsar för att mänskligheten ska kunna utplånas många gånger om. Eller med Winston Churchills ord, kanske flyger vi på vetenskapens skinande vingar mot en ny stenålder. En hel teknologi har utvecklats för att kontrollera de här kärnvapnen. Den kallas Command and Control, order och kontroll. Det finns minst 50 000 kärnvapen utspridda runt om i världen. Problemet för kontrollens del är både antalet och de många olika typerna. Djupt nere i underjordiska silos finns kraftiga avskräckningsvapen. Och i Europa finns kärnvapen för slagfältsbruk bland de konventionella vapnen. Världens ledare är eniga om att om man använder ett enda kärnvapen så skulle man passera en tröskel mellan konventionellt krig och kärnvapenkrig. I don't believe that any coolly rational, well-informed political or military leader of East or West would initiate the use of nuclear weapons. But it has been my experience that in moments of crises, and I've lived through several, in moments of crises, political and military leaders are neither coolly rational nor well-informed. They're swept in a fog of battle. It's a function of misjudgment, miscalculation, misinformation, human fallibility. And under those circumstances, there's a very great danger indeed that command and control, in the sense in which it is normally used, would break down.
Det är bara presidenten som kan ge tillstånd till användning av USAs kärnvapen. Vart presidenten än reser så följs han av en officer som bär på en svart väska. Och det är via den han kontrollerar USAs kärnvapenstyrkor. Han har den alltid i närheten när han är utomlands och när han sover i Vita huset. It includes two things. One, nuclear war plans. That if the United States is ever attacked, it has a list of options the president can select to retaliate. Should we go after Soviet missiles? Should we go after Soviet cities? So there's options in there. The other thing which is in there is what are called authenticator codes to make sure that the Air Force knows that the person calling really is the president and not somebody else. So there's codes which are changed daily. Den 30 mars 1981 i Washington åtföljdes presidenten som vanligt av väskan. I förvirringen efter attentatet så återfanns väskan och fördes till president Reagan på sjukhuset. Den fördes vidare till vicepresidenten George Bush när Reagan kördes in i operationssalen. Reagan-administrationen har satsat $20 miljarder på att förbättra ordergivningen och kontrollen. So what we have attempted to do is build a command and control and communication system that allows the absolute control of those weapons by the president and only the civilian authorities, and such that if the president ever did need to in some very unforeseen situation, ever have to use nuclear weapons, he has the absolute capability of doing it, and precisely in the opposite direction to make sure that under no circumstances could a nuclear weapon ever be detonated inadvertently or launched inadvertently. Ögonen och öronen i USAs order- och kontrollsystem är radar och sensorer som finns utspridda runt om i världen. Varje gång en robot skjuts upp någonstans i världen så rapporteras det till NORAD, det nordamerikanska flygförsvarskommandot. Högkvarteret ligger flera hundra meter under ett berg i Colorado. NORAD är ett centrum för ett invecklat system av elektroniska sensorer, radar och satelliter. Via satelliterna har order- och kontrollcentralerna samband med sina arméer. On a day-to-day basis, what we're looking for is the 3 satellites in orbit around the world picking up infrared off the Earth's surface, which is the first indication we have that there might be a launch of a missile anywhere in the world. The command director immediately will pick up his beige loop phone on which all of the centers in the mountain will be connected on that one phone. And the first thing he wants to know from missile warning, can you confirm from your site around the world that this is real, actual information coming in that is showing up on my scope? If it looks like it's a real attack against North America, instead of saying America is not under attack, we would give an indication of exactly what we're seeing. Senior persons would be brought up on those conferences, like the Secretaries of Defense, the Defense Minister for Canada. If it was really serious, the President and the Prime Minister themselves would be on the same conference. De militära kommunikationerna har blivit allt mer beroende av satelliter. Men efter katastrofen med rymdfärjan så har utplaceringen av kommunikationssatelliter försenats kraftigt. NORADs markstationer och förbindelser skulle kunna förstöras genom flyganfall eller sabotage. Till och med stridsledningscentralen i hjärtat av berget är numera sårbar för ett kärnvapenangrepp. Unfortunately, our command and control has been neglected for the past 25 years in favor of investment in the weapons themselves.
so that we don't have a command and control network, the command posts and the communications that can absorb the full weight of Soviet modern forces and reconstitute or regenerate a capability in the wake of that attack. They simply are not designed to cope with a large Soviet attack directed against them. Om NORAD upptäcker ett anfall så tar presidenten kontakt med alla militära staber. Men ett robotangrepp kan komma med mycket kort varsel. Flygtiden för en robot från Sovjetunionen är bara 30 minuter. Om den avfyras från en ubåt utanför Amerikas kust så når den Washington på 8 minuter. So that leaves only two options. One of those is to anticipate the onset of that attack and to preempt, to go first. And the other is to launch our strategic forces as soon after we detect that the opponent has launched its missiles and before its missiles arrive on targets in the United States. So we've basically, since the 1960s, had two options: preemption or launch on warning. Men man vill ha flera alternativ och försöker se till att order- och kontrollfunktionen kan överleva ett anfall. Flygvapnet har en flotta av flygande stridsledningscentraler och en av dem finns alltid i luften. Den här flygande stridsledningscentralen, som kallas domedagsplanet, har dubbla system och kodböcker. Presidenten har en ombyggd jumbojet som man kan leda ett krig ifrån. Vid en övning lyckades president Carter inte nå fram till planet i tid. If one has 7 to 8 minutes reaction time, it is implausible to believe that you can wake up the head of a state if he's asleep at 3 o'clock in the morning, give him a briefing about the situation, and ask him what to do. One has to automate that decision. That doesn't necessarily mean turn it over to computers. It means turning it over to lieutenant colonels, who in turn punch buttons on computers. They may as well be computers, in my opinion. Now, we've taken a number of steps over the last 6 or 7 years to build in more what we call survivability and endurance and redundancy into the communication networks and the command and control nodes, so that the ability to take down the strategic command and control system it's extremely difficult, if not impossible. Ett hot mot order- och kontrollförbindelserna är den så kallade elektromagnetiska pulsen som alstras av en kärnvapenexplosion högt över atmosfären. Gammastrålningen från röntgenstrålarna sprids neråt och ger osynliga pulser som slår ut de elektroniska systemen. Tre kärnvapenexplosioner över USA skulle slå ut alla kommunikationer under flera timmar. Här vid flygvapnets laboratorium i New Mexico simulerar forskarna de elektroniska effekterna av en kraftig kärnvapensmäll på instrumenten i en B-1-bombare. The box simulates a bay or an area inside the B1 where we would typically have electronics inside this box that are shielded from electromagnetic pulse. With the simulator outside, we create an environment that's similar to an electromagnetic pulse. And then off of this wire here, we have a probe, and we determine the amount of energy that comes into this box from that probe in order to determine whether the electronics in here would survive an electromagnetic pulse environment from a nuclear weapon burst. Man kommer att rulla upp planet på världens största träkonstruktion.
Den här jättelika ställningen ska hålla planet uppe som om det var i luften. Planet utsätts för en kraftig elektrisk laddning som motsvarar åtskilliga blixtnedslag. Presidentens ombyggda jumbojet har redan modifierats och man ska nu skydda alla nya strategiska bombplan mot de elektriska effekterna av en kärnvapenexplosion. Här letar man efter skydd mot ett annat hot, mot Larsson. USA tror att ryssarna är i färd med att utveckla laservapen som skulle kunna förstöra satelliter. Det här ska garantera att presidenten har kvar kontrollen. Kommunikationslänkarna ger möjlighet till kontroll av en väldig uppsättning vapen. Kontrollen börjar med presidentens svarta väska. Via den kan han sända koder till stridsledningscentralerna. Det strategiska flygkommandot kontrollerar mer än 1000 interkontinentala robotar nedsänkta i underjordiska silos runt om i västra USA. Det kontrollerar också flera hundra interkontinentala bombplan. En eskader B-52-plan finns på Carswell-flygplatsen i Texas. Härifrån flyger man direkt till målet i Sovjetunionen. Det måste vara 2 officerare som tillsammans apterar de 12 bomberna. Men de kan inte aptera bomberna förrän de får koden från stridsledningscentralen. Since the early 1960s in the United States, the ability to launch the weapon and the ability to obtain a nuclear explosion from the nuclear warhead have been separated. We've incorporated what are called permissive action links in our weapons. And even if you could steal a nuclear weapon, drop it on somebody by missile, bomb, or subterfuge, it wouldn't go off because the permissive action link has to have its kind of electronic combination lock operated in order to have the bomb detonate. De elektroniska tillstånden har ytterligare en säkerhetsspärr. Liksom bankkorten så spärras de om en felaktig siffra flera gånger programmeras in. Alla bombplan och landbaserade robotar är försedda med sådana här elektroniska tillstånd. Permissive action link has a purpose for which it was designed, and that is to prevent what at the Hudson Institute, where I worked for a number of years, we used to call the mad major problem. This is the major in peacetime who goes berserk, goes into the storage area, tries to pull out a weapon and detonate it. He may be high on drugs, he may be high on alcohol, something like that. A remote possibility. There were many in the military and outside the military who thought that in some fashion this would limit the capability of our nuclear forces. They would say, well, suppose communications break down between the president and the field. Suppose he's unable to send a message. Surely you don't want to disarm all of the nuclear forces under those circumstances. Well, that's a very good question. But there's another question. Suppose that happens. Do you want every field commander to be able to start a nuclear war at a time of his choosing? Not I. USA har flera långdistansrobotar i ubåtar än på land. När ubåtarna går i u-läge så är de så gott som osårbara. En enda Trident-ubåt kan förstöra alla sovjetiska storstäder. Ubåtarnas robotar kan avfyras utan den särskilda tillståndskoden från presidenten. De är nämligen inte utrustade med elektroniska tillstånd. But they haven't been installed to the present time. And the reason, in my opinion, is
that the Navy has been able to carry the day, saying that naval officers are real gentlemen, and it's hard enough to get the message to the submarine that the number of people who have to act together to legitimately launch a missile from a submarine is enough, that they don't need mechanical, electrical safeguards. I disagree with that. But let me put it this way about permissive action links on submarine-launched weapons. People maintain that the communications are good enough to launch the weapons, and I say if communications are good enough to launch the weapons, they're good enough to send the code for the permissive action link as well. De flesta radiosignaler kan inte tränga igenom djupt havsvatten, så ubåten kan bli tvungen att gå farligt nära ytan för att kunna ta emot meddelanden. Flottan drar tusentals kilometer kablar för att sända vad man kallar signaler med extremt låg frekvens. De här signalerna kan nå en ubåt på flera hundra meters djup, och det kommer att förbättra kommunikationerna med ubåtarna runt om i världen. Men det är bara enkla order som kan sändas på den här frekvensen. Till exempel att beordra upp ubåten nära ytan för att ta emot mera detaljerade meddelanden. På grund av kommunikationsproblemen så har ubåtarna ett speciellt kontrollsystem. Standby visual setup. 6 up! 6 up! 6 up! Brittiska ubåtar ingår i NATOs strategiska avskräckningsstyrka. Revolutions 3-0. 2 contacts, sir. Track 033 bearing north. Track 025 bearing 300. Both large merchant vessels in excess of 30,000 yards. Opening. Ombord finns 16 robotar, var och en mycket kraftigare än Hiroshima-bomben. Kontrollsystemet innebär att flera olika officerare var för sig måste verifiera en uppskjutningsorder och samarbeta för att kunna verkställa den. XO WEO WT Office. XO WEO WT Office. Signalen har kommit att robotarna ska avfyras. Very good. Oslo Watch, go to action stations missile. Go to action stations missile. I 2 kassaskåp så finns ubåtens kodböcker. Vapenofficeren och ytterligare en man kan kombinationen till det yttre kassaskåpet. Kaptenen själv och ytterligare en man är de enda som kan kombinationen till det inre skåpet. Avfyringen sker inte förrän signalens äkthet har kontrollerats genom jämförelse med kodböckerna. My half authenticates. My half authenticates. Time 14:16:25. Captain, sir, my half authenticates. My half signal authenticates, sir. Very good. What have they just told you? They've checked the code words on the signal with the crypto that we hold in the safe, and they check it against the day, and it changes quite quickly. So I know that that is now a genuine firing signal, which allows me to bring my missile system to a high degree of readiness. I've brought my submarine to a high degree of readiness, and now we'll bring the missiles themselves to a high degree of readiness. Vapenofficeren går sedan till ett annat kassaskåp i kontrollrummet för missilerna. Det innehåller utlösaren som fyrar av missilerna. Läge 1 SQ försätter ubåten i total beredskap för avfyring. I've got a target plan, since put to see my hip pocket. And before we sailed, we set the targets against the missiles. And just before we launch, the WEO down in the MCC prints out those targets from his computer. And the printout is brought to me to check against my original printout to make sure that the targets and missiles actually tie up and nothing has changed. Verified. Verified. Stop engine. Stop engine. Stop engine, pass and repeated, sir. Ready to hover. Start hovering. Start hovering. Start hovering.
Procedurerna garanterar att flera personer måste samarbeta för att kunna avfyra en robot. Command hold. Hovering auto computer number 1. Roger. Now, my weapons engineer will be down in the missile control center, bringing the missiles to a high degree of readiness. And also other outstations will be reporting to him their ability to support the missile launch. And when he's satisfied that that's been achieved, then he'll report to me that the weapon system is in 1SQ. At that point, I can give him permission to release the weapons. Supervisor, wheel, roger. Command, wheel. Weapon system and condition, 1SQ. Permission to fire. Wheel, roger. Did you hear that? The wheel is my permission to fire. Wheel command, you have permission to fire. On completion of that, I can use my ASIC key, which is a firing interlock, and put it into the panel. And that gives him authority now to continue with the launch. What does that actually do physically, turning the key? Turning the key is a firing interlock, and it's one of several firing interlocks in the system. And that, without my making that key, he cannot fire the missiles. It's physically impossible. Are you the only person that has that key? Yes. So if you don't put your key in the lock and turn it, no missile can be fired? No missile goes away, no. Did you hear that? The wheel is my permission to fire. Wheel command, you have permission to fire. So really, to launch these missiles, I have to have the direct consent of about 24 people on board the submarine, and the tacit agreement of most of the ship's company. For instance, my propulsion team, who operate the reactor, also provide the electrical power, which we need to launch the missiles. So without electrical power, I can't go anywhere down the nuclear release chain. So we're all an integral part of this nuclear path towards a missile launch. Alla ubåtar har spärrar mot avfyring av robotarna, men robotarna kontrolleras inte utanför ubåtarna av några elektroniska tillstånd. Det var Robert McNamara som införde de elektroniska tillstånden för kärnvapen. Borde de ha införts också för ubåtsmissilerna? That's a very good question. That's a very good question. And the answer is that well, first let me say I think they should have been. And I'm sorry that at the time I didn't insist upon that. And I am even sorrier that my successors who had more time to deal with than I haven't insisted upon it. At least we got the program started at that time, and it covered all significant weapon systems except the Polaris submarine system. I fredstid så hoppas man att de stränga procedurerna för kärnvapen i ubåtarna ska respekteras. Men i en krigssituation där kommunikationerna bryter samman kan också kontrollen bryta samman. If the president or the Soviet prime minister gives orders that you should not fire nuclear weapons under any circumstances whatsoever, I don't care what happens, I don't care how many nuclear bursts you think you see, do not fire. They're clear orders. But what happens if there's a communications breakdown? The military could reason as follows, that I just had orders, but now that the president is now deceased or the Soviet prime minister is killed, maybe those orders are no longer in effect because he can't bind the country forever after he dies. So I'm on my own in the absence of any legitimate succession authority, and there is no legitimate succession authority because they haven't called me, if he doesn't want to search too hard. Different military officers, different submarine commanders may interpret this situation differently. Some, probably many, would never do anything. Some may fire. If you've got an intense crisis, you have done what we refer to as lowering the threshold. As I did when I was captain of the Bolivar when the Soviets invaded Czechoslovakia, the captains will start thinking about preparations for launching their missiles during a period of time when there's a crisis. Command battle stations, missile. Let's presume that the commanding officer of the submarine missiles were not part of the initial launch. That some submarine missiles are held back, are not launched in the initial launch. Now,
commanding officer knows the war has started. He knows that other ships have got orders to launch their weapons. His ability to get his ship then to launch their weapons would be very high. Men, our wives, and children have been killed. Washington's been destroyed. New York's been destroyed. Our responsibility is to retaliate. Let's go. And he would probably not have to say it. They would go. Havet börjar allt mer bli ett konfrontationsområde. Regionala kriser har förekommit på havet utanför Libyen och i Persiska viken. Många fartyg på bägge sidor har kärnvapen ombord, däribland robotar och till och med kärnvapenbestyckade sjunkbomber. I think there's a distinct prospect of escalation at sea, and many people that I know believe that if a nuclear weapon is ever fired first, it will be at sea. There's also the fact that nuclear naval forces of the two sides are getting involved in multiple theaters. There's a continuous cat and mouse game between the two navies in the northern waters off of Europe and also in the waters off of Northeast Asia. A crisis in the Middle East, for example, will have maybe 70 or 80 Soviet ships in the Eastern Mediterranean, 40 to 50 U.S. ships in the Eastern Mediterranean. Både USA och Sovjet har placerat ut kärnvapenrobotar på sina örlogsfartyg. Med en räckvidd på närmare 3000 kilometer så kan de träffa mål på land långt inne på fiendens territorium. När Pershing-robotarna avlägsnats från Europa så kommer USA kanske att stationera ut flera fartyg med kryssningsrobotar i Nordsjön. Kryssningsrobotar installeras också på attackubåtar. Det var en attackubåt som sänkte Belgrano under Falklandskriget. Robotarna till havs är inte spärrade och teoretiskt så skulle alltså besättningen kunna avfyra dem utan order från högre ort. Frågan är om en kryssningsrobot skulle kunna avfyras oavsiktligt. I think it's possible from a point of view of a deranged captain figuring out some way to do this. I also think it's possible for an accidental launch where the wrong systems get lined up the wrong way and the weapon gets released. I mean, there is that rule that we have that if something can go wrong, it will. En kryssningsrobot kan förses med kärnvapen eller en konventionell stridsspets. Fienden vet alltså inte vad han utsätts för förrän roboten landar. These weapons are being deployed on vessels which would be very active even in a conventional war. And they are likely to be caught up in a very hostile, highly tense set of circumstances. And that's not the kind of situation that you want to impose on forces carrying nuclear weapons. Om ett kärnvapenkrig började till sjöss så skulle det snabbt kunna spridas till exempel Europa, där de båda blockens arméer står emot varandra. Det finns totalt 10 000 kärnvapen i Europa på båda sidorna. Många av dem är blandade med konventionella vapen. Inom NATO så måste alla de 16 medlemsländerna konsulteras om användningen av vapnen. Det ställer ännu högre krav på order och kontroll. The principal engagement between the United States and the Soviet Union is in fact Central Europe, the two alliances opposing each other. It is very difficult to imagine how you would generate a major war between the United States and the Soviet Union that did not involve some tension or some engagement in the Central Front in Europe. And
And that's, of course, where the nuclear weapons are mixed up with conventional force operations. So you have a triggering mechanism there that is, I think, clearly the most likely single source of nuclear engagement. NATO litar till sina kärnvapen och strategin är att använda dem först om det blir nödvändigt, till och med för att stoppa ett konventionellt sovjetiskt anfall. Många slagsfältsvapen kan använda antingen högexplosiva sprängämnen eller kärnstridsspetsar. In the 1960s, the PALs were installed because of some fearfully close calls in which nuclear weapons on the wings of aircraft, having been taken on flights a number of times, were discovered to be armed, and that if they had just been dropped onto the tarmac, they would have gone off. So that's a bad thing to have happen, to lose an entire airbase and a city by accident. In fact, permissive action links first came into being when the United States started to deploy thousands of nuclear weapons to countries in Europe, including the Mediterranean area. When we started putting nuclears in Greece, Turkey, and Italy, where there was much less direct American control over what was happening, that's when we got nervous. It wasn't fear of Americans going berserk, and probably not even much of Germans going nuts, but of Turks and Greeks. Om strider bröt ut i Europa så kan USAs president sända koderna för användning av kärnvapnen till de militära befälhavarna och alltså på förhand ge dem tillstånd att sätta in dem på vissa villkor. We could only fight conventionally in NATO for X number of days because we cannot sustain ourselves in a conventional fight any longer than X number of days, and I'm not talking about weeks, I'm talking about days. We don't have sufficient ammunition, we don't have sufficient train replacements for battlefield casualties that we suffer, and further, we don't have sufficient material to replace losses on the battlefield like tanks and howitzers. And that's why we can only fight so long. At that point, and just before we reach that point, my guidance from my political authorities is you will, before you lose the cohesiveness of your conventional defense, request the release of nuclear weapons. Not you may request, you will request the release of those nuclear weapons. As a matter of fact, after some months or period of service as Secretary of Defense, I concluded that it was inconceivable that we would ever benefit by initiating the use of nuclear weapons. So Robert McNamara, my friend, may have felt that should we get to the position of request for the release of nuclear weapons by the then SACEUR, that he would have recommended to the president not to use them. You then have another alternative, and that alternative is to capitulate. And I think you're a loser if you capitulate. That's what my definition of capitulation is. Också Sovjetledarna har hård kontroll över sina kärnvapen. USA-tjänstemän har berättat för ryssarna om de stegvisa tillstånden och de hoppas att ryssarna har infört dem. Men deras system för tidig förvarning har sina svagheter och kanske kan det inte skilja på ett begränsat och ett totalt anfall. The Soviets have this side-looking system, which looks at the Earth sideways, so they see all of the weapons taking off at the same time. And their attack assessment system is probably just a lot worse than ours. If their system works badly by authorizing launches when they're not supposed to happen, we are in the nuclear war that neither side wants. När Pershing-robotarna och medeldistanskryssningsrobotarna har avlägsnats så blir sådana här slagfältskärnvapen än viktigare. Lansmissilerna har en räckvidd på 120 kilometer. I Suffolk i England finns basen för de amerikanska F-11-plan som angrep Libyen för några år sedan. De kan också medföra kärnvapen som finns lagrade på platsen.
NATO har en uppsättning av olika kärnvapen så att en insats kan trappas upp till vilken nivå som helst. När medeldistansroboten avlägsnas så skulle de här planen bli de första som anföll Östeuropa med kärnvapen. Innan de gör det så måste den engelske premiärministern tillfrågas. Inte långt därifrån finns en amerikansk flygande stridsledningscentral. Om ledningscentralerna på marken slås ut så kan en amerikansk general ändå leda alla amerikanska kärnvapenstyrkor i Europa. Upptrappningen måste kontrolleras noga. Vilka kärnvapen som ska användas och vilka som ska hållas kvar är politiska beslut. Broadly, NATO's strategy of flexible response is based on a series of steps in a ladder of escalation, of increasing force. And therefore one could expect the first step on the nuclear ladder of escalation to be a small exchange of weapons. It would need to be politically relevant and it would need to be militarily credible. But it might be between 1 and 2 weapons or perhaps 20 or 30, something of that order. I think that even under the use of these weapons, in which some have been detonated and the barrier has been broken, so to speak, after first use by presumably the Soviets, that there will still be a great deal of restraint in the use of these weapons, and that there will be serious attempts made and careful targeting done to avoid population centers and things of that nature. Population of West Germany today is 62 million. The war game results that people have used for the past 20 or 30 years show fatality levels of 12 million, 20 million, 25 million. And what do these fatality levels depend on? Whether you get 25 million or 10 million. It depends on how disciplined one's troops are. Whether they freely fire at the targets they've been given or they fire at suburban areas and cities because they feel that their families have been attacked. Don't forget, when you're fighting in Central Europe, both for the Germans and the Americans and for the East Germans and some of the Russians, they have their families very close to the battlefield. Att ta till vilka kärnvapen som helst vore desperat. Om kärnvapenkriget ska kunna bli begränsat så måste båda sidor visa återhållsamhet. Men ingen vet förstås om kärnvapenkriget kan stoppas innan det har trappats upp för mycket. I believe that there is a chance of having a firebreak after this one exchange, after you've crossed the nuclear threshold and let's say NATO fires half a dozen weapons over Warsaw Pact territory. The Russians almost inevitably would have to make a response. So let us assume that they make a response upon Western Europe. At that moment, then I think there is the time when political leaders to get together and say, look, where really are we going? What is happening? Because if we don't stop now, then there will be a danger of a total strategic exchange, which could have the effect of destroying the world. If there were a full-blown nuclear war, firing off a significant number of the weapons that both sides have placed in East and Western Europe, it would essentially eliminate Central Europe as a civilized place for a long time to come. To stop a nuclear war in Europe, if you actually go into the plans which people have set up in peacetime, one has to consider things like contacting the Turkish Air Force, contacting the Italian artillery units that have nuclear weapons,
getting control of commandos that you gave nuclear weapons to, Soviet commandos and possibly American commandos that have been launched on kamikaze behind-the-lines missions with small nuclear weapons. To put it mildly, it will be harder to stop a nuclear war in Europe than it will be a missile exchange between the United States and the Soviet Union. Want to have a capability to negotiate and terminate any of these kind of conflicts at the earliest possible time. It might be, for example, that they would even avoid the city of Washington as we might avoid the city of Moscow in order to leave a government in place of some nature to negotiate and terminate these things once they get started through inadvertent mistake, madness, or what have you. The American theory of nuclear war is that it'd be done as a bargaining exercise and very carefully and with in small degrees first. And that is a strategic theory. It's grown up in our literature and is espoused to some extent by, I would say, mostly civilian officials. The Soviet Union does not have the same theory at all. Basically, they're saying that A, stay out of nuclear war, but B, if you get into it, then you get into it in a massive way. You don't play around with it. Att satsa stort på kärnvapenkrig, det betyder att man sätter in de stora vapnen. Det är långdistansrobotarna i silos och i ubåtar som är inriktade mot motståndarens hemland. Förstörelse av befolkningscentra är den översta pinnen på upptrappningsstegen. Vad Sovjetunionen än säger på förhand så vet man att en order om totalangrepp mot städerna vore detsamma som självmord. Det enda syftet med att hålla en osårbar ubåtsstyrka, det är att kunna avskräcka från ett totalangrepp. Permission to fire. Wheel, roger. Do you hear there? The wheel is my permission to fire. De här vapnen kontrolleras inte från land med elektroniska spärrar. In some ways, there'll be a sense of failure, because what we're here to do is to prevent war, not join in. But having failed in our first aim, which is to prevent war, then we have to carry through our second aim, is to make that war very unpalatable for any opposition that takes us on. Kraften i de här vapnen kan, som vi vet, förstöra världen. 16 away. 1 away. 8 away. Och så länge den här kraften finns så kan vi bara försöka se till att teknologin för kontrollen av vapnen fungerar. 6 away. We're a very large organization, daily exercising weapons, daily training to use them if it comes to that. We put ourselves very, very close, in fact, to a nuclear war. It could happen in a matter of hours. Many of the decisions have really been made a long time ago. But once you've deployed these weapons in the numbers that we have, in the hands of people trained to respond very rapidly, you've made your decisions, whether you think it or not, and what you say in the final hour and the regrets you have would be way too late. In moments of crises, political and military leaders are neither coolly rational nor well-informed. They're swept in a fog of battle. It's a function of misjudgment, miscalculation, misinformation, human fallibility. And under those circumstances, there's a very great danger indeed that command and control, in the sense in which it is normally used, would break down. That the systems of command and control, the policies of command and control, the processes of command and control would be distorted by misinformation, miscalculation, misjudgment. That's the danger.
Och det här programmet det hade producerats för Channel 4 i England och översättare var Lars-Olof Skeppholm. Den här komplicerade kontrolltekniken den måste alltså fungera. Det är ju en fråga om liv eller död för oss här på jordklotet. Och då frågar man sig förstås hur pass betryggande är då den här tekniken? Tor Larsson som är kärnvapenexpert på FOA. Välkommen hit. Tack. Vad är svaret på frågan? Ja, så länge det rör sig om att förhindra oauktoriserad användning, stöld eller den här galne majoren under fredstida förhållanden så tror jag faktiskt att de här kontrollsystemen är mycket betryggande. Mm. Så en galen befälhavare har svårt att skjuta iväg. Ja, det tror jag. Hur är det med programmet? Speglar det den aktuella situationen tycker jag? Eller är det föråldrat på något sätt? Ja, i tekniskt hänseende är det nog inte särskilt föråldrat. Sen kan man ju säga att sen programmet gjordes så har det hänt saker med den internationella politiska atmosfären. För det första så har vi fått det här INF-avtalet, det vill säga överenskommelsen om att man ska ta bort markbaserade medeldistansrobotar mellan USA och Sovjet. Och jag kan också tillägga att nästan i samma minut som det här programmet gjordes så träffade Sovjet och USA ett avtal om inrättande av något som de kallar för Nuclear Risk Reduction Centers. Vilket betyder? Det betyder alltså, ska vi säga, inrättningar där man ska kunna övervaka den internationella situationen för att ytterligare minska risken för kärnvapenkrig av misstag. Det finns ju redan sådana överenskommelser i form av heta linjen och annat, men man bygger alltså ut det ytterligare. Ja, så kontrollsystemet har blivit ytterligare en liten bit bättre. Alltså. Ja. Mm. Det framgår ju också av programmet att enbart alltså Reagan-administrationen i USA satsade miljarder dollar på att förfina det här kontrollsystemet. Då frågar man sig naturligtvis, vad är det som drar sådana enorma summor? Ja, det här är ju ett mycket komplext system. Vi såg på filmen väldigt lite egentligen utav de grejer som ingår. Det är ett stort antal satelliter för övervakning med hjälp av olika tekniker och ett stort antal radarstationer och ett stort antal kommunikationslänkare mellan de här och ett stort antal kvalificerade datorer som processar information. Mm. Och alla de här är dessutom uppbyggda så att det ska finnas multipla, mångfaldiga förbindelser och förbindelserna ska inte kunna störas på olika sätt. Och det är alltså väldigt mycket kvalificerad teknik som ingår i det där. Mm. Det är alltså flerdubbla säkerheter som på flygplan ungefär 2-3 gånger. Ja, precis. Skilda system. Precis, och möjlighet att kommunicera inom olika frekvensområden och sådana här saker. Mm. Det är ju faktiskt så att hittills så har det ju inte sprängts något kärnvapen gudskelov av misstag. Och det måste väl tyda på att det är en ganska hyfsad teknik. Det finns ju 50 000 kärnvapen. Mm. Jo, det stämmer. Man kan väl säga det att just de här command and control-systemen, de var utsatta för en del störningar just åren innan Reagan tillträdde. Falsklarm som då ledde till att man höjde beredskapen onödigt och så vidare. Och det är väl skälet bland annat till att man satsat ganska kraftigt på senare år. Sen har det varit andra olyckorna, rent mekaniska om jag får säga, där man har tappat vapen och så. Men där är det är ju en helt annan typ av säkerhetsanordningar vi talar om. Mycket kort, vad är det som har hänt? Hur har man tappat dem? Ja, de två mest kända olyckorna är ju när man tappade bomber i Palomares i Spanien. Och likaså vid Thule på Grönland. Där i alla fall i Thule-fallet några utav bomberna började brinna och det konventionella sprängämnet som finns i dem delvis exploderade. Och det hände ändå ingenting. Nu finns det ju ganska vilda planer på någonting som heter Stjärnornas krig, SDI. Det vill säga då hur man ska kunna försvara sig mot ett kärnvapenanfall om det flyttas ut i rymden, man möter kärnvapen där. Hur kommer det, tror du, att påverka det här kontrollsystemet? Ja, jag tror inte på SDI. Jag tror att det inte längre är så särskilt många som tror att det är tekniskt realiserbart och ekonomiskt rimligt att göra det. Skulle man verkligen gå vidare och försöka bygga upp det, då skulle det krävas ett helt nytt kontrollsystem. Det är endast få bitar som kan användas av det som finns idag, tror jag. Och det där kontrollsystemet är i sig ett väldigt stort problem, därför att man skulle då behöva till exempel datorprogram av en hittills aldrig skådad storlek, och de måste alltså fungera rätt första gången.
Okej, tack så mycket för att du kom hit till vår studio. Och med detta så är vår programtid snart slut för ikväll. Men Vetenskapens värld är förstås tillbaka nästa fredag här i kanal 1. Och då ska Peter Billing rapportera om 2 spännande saker. Om rymdfarkoster och om flyg. Med det Havilland Comet inleddes trafikflygets jetålder för 40 år sedan. Men det blev en smärtsam början. 3 flygplan störtade oförklarligt. Comet hade drabbats av materialutmattning och hela strukturen kollapsade. Problemet har idag återigen blivit aktuellt med en allt äldre flygplansflotta. Forskare, industrin och flygbolagen satsar stora resurser i kampen mot flygplanens ålderskrämpor. Följ också med på mänsklighetens längsta och kanske mest spännande upptäcktsresa. Rymdsonden Voyager 2 har efter 12 års färd nått vårt solsystems utkanter. Ja, och det berättar vi alltså mera om nästa fredag här i Vetenskapens värld. Och vi ses alltså igen. Tack för oss och god afton. Och reprisen av Vetenskapens värld ikväll kommer på tisdag den 3 oktober klockan 16.50 i kanal 1.